Videon blir jävligt lång. 1,5 timme säkert, om inte ännu mer. Men ibland är det så. Jag vill försöka hålla ner filmerna så kort det går, va? För att det inte ska bli långtråkigt. Men är det tråkigt får ni spola bara snabbt framåt eller något. Men nu hände en grej här. Det här är ju helt otroligt. Vad står det på den lappen? Läs på den, Alex, samtidigt som filmar. Oj, det var svårt då. Extra körning fredag 20 februari. 8 stycken 2-pack semla. Ska levereras på förmiddagen till Gräsklipparmannen 4 hos Lantmannen 15. Hälsa till Gräsklipparmannen att semlorna är från Dals och okänd följare. Va? Alltså, vem du än är så stort kram på dig, va? Jag ser ju inte vem det är från. Det är en hemlig beundrare. Men jag hoppas du tittar på detta. Så jävligt stort tack ska du ha i alla fall. Jag lär ju inte gå ner i vikt i alla fall, va? Alltså kolla här. Ja, nu är det bara att käka, vet du. Ja, herregud. Men ja, stort tack. Trevlig helg. Hej. Äntligen fredag. Välkommen till Gräsklipparmannens verkstad. Jag tycker det är fredag idag. Vi kör på, gör vi. Vi har jävligt mycket. Fredagar är alltid den dagen folk ska hämta sina maskiner och grejer och ditt och detta. Vi ska göra klart den här också. Den är nästan klar. Det är väldigt synd att vi inte gjorde en film på den. Jag kanske har några klipp på den, jag vet inte. Vi kan kolla det. Men den här... det är ju en morfar eller farfar som har köpt den till sitt barnbarn på något sätt. Den ligger min lampa där uppe. Den har lite efter. Så han kom med den, motorn funkar inte. Så kom han ner med 2 motorer till. En motor funkar inte till där som man monterar. Sen den sista motorn funkar då. Och jag hade en sån eftermarknadsförgasare på den. Så vi kan fixa en ny förgasare. Och då funkar ju inte tjåken och lite av detta. Så vi har tillverkat en egen liten tjåk där. Där är tjåken. Så. Bra, va? Så är det. Men vi har ett problem med kopplingen på den här maskinen. Jag fick lite motorn där. Ja. Ja, det är ett litet problem med kopplingen kan man ju säga. Så, jag antar att han kommer berätta sen. När jag hade skapat upp maskinen och allting så... Jag får inte plats där inne. Du får ju plats, du väger ju 36. Ja, nu tar vi lugnt. Jag väger ju 92. Jag kan inte ens gå in i det. Jag kommer inte in i de här små jävla dörrarna. Kolla här vad smått det är. Men den är ju väldigt fräck i den, är det inte det? Jo, men det är ju. Det här är ju pojkdröm. Tänk 11-12 år och få en sån här traktor. Och nu ska farfar och morfar sätta på en plog och grejer till han. Så jag måste ju få färdigt den här idag för det kommer lite mer snö, va? Men jag satte Jakob på den. Och gasen var ganska hög. Så den varvade lite väl mycket då. Kanske varvade 4-5 tusen varv eller någonting. Han drar ut med den. Och det är ju sån växel. Då har du ettan och backen och så har du växlar då. Och så har du koppling som inte tydligen fungerar. Det visste ju inte jag. Så han kör ut här en liten männa. Och den gick ju ganska snabbt, så du, va? Ja, jo, det gjorde den ju. Har porten öppen. Han kommer här bredställ. Kommer du ihåg det, eller? Ja. Bredställ in här i porten. Kör fram hit. Järnet. I och med att inte kopplingen funkar så slänger han in backen. Hela maskinen reser sig så här. Och jag tänkte, herregud, jag trodde han skulle dö, vet du. Men kommer du ihåg det? Ja, det var ju här uppe. Ja, det. Och han var så chockad. Han sa att jag kör aldrig den här vägen någon gång. Det är en livsfarlig sån. Ja, så det kör han. Ja, han får prata om det själv. Men han blir skärrad, blir jag. Ja. Det är inte något speciellt så, men alltså... Nej, det var bara så jävla kul. Han tänkte inte på... Han fick panikgas, fick han. Du vet, folk som kör motorcyklar och så, som inte har kört innan. De blir paralyserade på fullgas då. Ja, fy fan. Ja, så är det i alla fall. Så den här ska vi försöka göra om. Vi kan kolla, vi kan kanske filma lite på den sen då. Om det finns något vis. Men så är det. Nu har vi fått in en motorsåg i alla fall då, va?
Vi har inte kollat någonting på det. Jag har inte kikat någonting. Vi fick in den igår. Då ska vi se här. Tommy dör när varm. Det var ju det du skrev. Dör när varm. Ja, vad fan. Och så undrar vad det var. Så jag ringde upp han, Tommy nu. Och fick en historia hur det var. Ja. Och då dog den han körde. Och sen fick jag inte igång den. All right. Så han berättade att han startade den och den gick. Och så dog den och så var det görsvårstartad. Och den blev bara trögare och trögare att dra. Och det kan du förstå vad som har hänt? Ja, den har skurit. Förmodligen. Troligtvis i alla fall. Förmodligen har den gjort det. Och den är jättetrög alltså. Den är jättetrög. Det här går till skroten. Så vi byter koll på den om man går med på det. Men vi kikar på denna. Den är jättetrög. Det här är inte bra. Det enklaste, snabbaste sättet det är att lossa ljuddämparen. För det är där den blir som varmast då, va? Och så kan man se kolven lätt om den är repig eller har hänt någonting då, va? Så vi gör det så ser vi vad som händer. Nu ska vi se här. Min 1213 led, vad är den? Du hade den med bilen igår. Bilen? Den Skådan. Eller förrgår kanske då. Ja. Förrgår kanske då. Ja, ett par dagar sedan. Men jag gillar inte att mina verktyg försvinner, va? Du får pausa det. Ja. Ja. Hitta glasögon överallt. Jag måste ha fart på dem. De får ligga där. Så. Vi kör. Bort med svärdet. Ni märker det ofta alltså om ni är misstänksamma att den har skurit, då går den segt. Alltså det är segt att dra den. Man får inte upp kompressionen på den, va? Och då är det ingen idé att ni håller på att dra och fördärva er, utan då är det bättre att kolla detta som vi gör här nu då, va? Jag misstänker starkt att den här har skurit, va? Det är någonting galet där. Den här gick lättare nu. Det gick lättare nu att dra. Det var Kopplingen sitter ju fast. Den har ju skurit. Om du tittar här och drar här och håller den. Så följer den med runt. Ja. Så här är ju någonting. Här är ju något galet. Fan, du kanske inte har skurit. Du kanske det är kopplingen som har skurit. Vi plockar ut den. Kolla. Hur den går. Det hade ju varit skönt för honom om vi kunde rädda den här sågen. Eller? Ja, men faktiskt. Då har vi pilar där. Off står det där. Ser ni det? Off. Se till att ta mejsel och så dra till den bara hårt där. Så hoppar fjädern av. Jag ställer den i läge där. Du får akta, jag är för nära där. Jävlar vad den satt. Där kom den. Ibland sitter den hårt så in i helsike där. Vänstergängar, tänk på det. Kan ha varit fjädrarna som är utmattade. Det får vi kolla på. Det här snurrar ju ändå bra nu, va? Så. Nålager. Kedjedrivet. Oljepumpdrivet. Kan man ju, när man ändå har sär, det tycker jag man ska kolla detta. Nu ser jag att den har fått olja där. Om man kollar på gängerna så det ser bra ut. Man kollar även pumpdrivet.
Om det flyter på bra där, och det gör det. Man kan till och med se, om du tittar i där, om man pumpar här nu, drar den motsås, så kan man se det bubbla där i. Kan du se det? Väldigt svårt, men... Ja. Ser du? Ja, skitsamma. Det ser bra ut allting där. Jag var 100 på att han har skurit. Ja, jo, det lät lite så faktiskt. Ja. Men du ser ju, vi håller på med detta dagligen. Vi kan inte vara 100 på allting. Nej. Jag tror, säger jag alltid. Jag tror. Det är inte... Det är inte att vara säker, vet du. Man får inte ge upp. Eller? Nej, men så är det. Man måste ju veta hur det... Ja, men det är inte sant. Han kommer ju bli skitglad, den här killen, va? Om ni tittar här nu. Så ser ni när oljan kommer där. Ser du, va? Ja. Och då kommer ju det... Sitter ju det så här. Svärdet. Jag ser det. Sitter det så. Då går oljan in. Jag ser. Ute. Ja. Jo, och nu känner jag, Alex. Men nageln är så. Ja, då känner man sig... Det är kant där. Ja, precis. Ja. Lite kant, ja. Så det har ju bränt det här svärdet. Och då kan man undra sig varför. Jag ser inte ens vad det är för svärd. EM original. Det här är fel svärd han har på, vet du. Han kan ju inte ha haft någon olja på det här svärdet. Och då upptäckte jag här att den kanalen, tårkanalen där, eller oljekanalen som man kallar det. Den har ju ingen chans. Hur ska det komma olja här? Förstår du vad jag menar? Ja, det går blir inte. Liksom. Nej. Det funkar inte. Det stämmer inte. Så därför vill vi ringa upp honom. Han har fått ett annat felsvärd. Här är ju ett riktigt. Då har du en oljekanal där. Så där kommer olja. Jag måste ha något att peka med som ni ser här. Oljan kommer in där. Går ut här. Och så runt kedjan då. Eller ner där med då. Ser du det? Oljan går in där. Ja, och så går den ut där. Ja. Så den kanalen som går där trycker på olja in i det hålet där. Yes. Hänger du med? Ja. Så när det bara blir slitet här så kan du vända på det, vet du. Jaha, okej. Hänger du med? Då har oljekanal där, oljekanal där. Ja, okay. Så man kan ju vända det åt alla möjliga håll, va? Eller 2 håll kan du göra. Så förstår du vad jag menar? Ja. Så det har varit fel svärd helt enkelt. Då får vi höra med han om vi får montera detta. Han kommer säkert bli glad att jag startar. Men det här är ju inte problemet. Han lämnade in den för. Problemet var ju att vi trodde att den var skuren. Och det är ju någonting med kopplingen. Det är ju någonting här. Så vi provar att sätta på den här igen. Och så ser vi hur mycket den sträcker sig. Han bara, oj, helvete. Ja, här har vi ju problemet. Ja. Det var problemet. Vad var en trasiga? Ja, den var av där. Vad tror du om vi limmar det? Håller det eller? Nej, det tvekar lite på det. Tror du det? Ja, jag tror att det är kört faktiskt. Karlssons lister. Nej, det blir Nej, här är problemet. Vad bra. Herregud, det här blir en väldigt kort video. Man byter inte ut man byter båda fjädrarna. Fjädrarna har du i beskrivningen. Jag ska bara hitta fjädrarna här också. Så vi får pausa lite där. Ja, jag hittar ju tyvärr bara en koppling.
Men jag får leta vidare sen när filmen är klar där. Så vi tar och slänger dit en ny där. Men försök att byta båda två. De kostar inte många kronor de här fjädrarna. Fjädrarna har du i beskrivningen sen. Hänger du med, Alec? Jajamän. Det ska ju vara lite glapp där också, va? Det... Nu sätter in det. Fan, vad jävla trassel med fjädrar och skit. Så! Det var han glad som satan, den här killen, va? Tror du inte det? Ja, men det tror jag. Ja. Så i med den försiktigt där. Se till så den kommer ner i oljepumpen drivet där. Så att det snurrar där. Ser riktigt bra ut. Där är topp och ut, inget klägg. På med den. Vänsterängen sa du, va? Se till att sätta den åt rätt håll, som jag satte den fel nu. Att de här är åt rätt håll där, va? Nu kan man ju känna, nu går ju kopplingen fint där, eller? Ser så ut i alla fall. Jag har inte känt på den, men... Ser så ut. Ja, jag har inte känt på kopplingen. Har du känt på den då? Ja. Ja. Ja, då så. Fint, va? Ja, nu rullar den och... Litar du inte på mig? Nej, inte ett dugg. Jo då. Då ska vi så se här de här inbrottssäkra kartongerna här med. Jag tar saxi. Det går snabbare. Jag har massa sådana kopplingar nya, men de är inte upppackade heller, va? Vi har så jävla mycket delar, så det är... Jag tror inte det är någon som är i Sverige som har så mycket delar som vi har, vet du. Nej, det är en del. Jag kan aldrig tänka mig det. Jag tror vi har nästan mellan 8 till 10 000 olika produkter. Och så har vi kanske 50-100 och på det här ska vi se. Vi packar upp en påse här. På det här. Förbi. Ni ser ju här. Här är klämmor, kopplingar till bil. Ja, det finns hur mycket som helst där. Här, munstycket till förgasare. Och de har till och med gått ut, de finns inte längre. Det är en guldgruva här, och mer mängder med grejer. Kranar, brytare till motorsågar, nej, oljepumpar, filter. Ja, flygfilter. Så det här är bara en liten bråkdel av vad som finns då. Så är det, vi fortsätter med det. Ska vi se här. Då vet vi det. Med oljan där. Vi såg ju det med svärdet där. Att det är viktigt att det blir rätt. Vi sätter det så det ser lite snyggt ut första gången där. Eller? Ja. När ni spänner kedjan så gör ni ju det, skruvar ni inåt då, va? Nu ska vi bara trycka på svärdet här. Så. Helvete, nu skulle jag ha skruvat ner den skruven först där. Vet du, jag har ju varit helt fel i jävla svärdet och kedja och allting, vet du. Det är därför jag har skruvat upp den skruven så jävla mycket där. Är du? Ja, antagligen. Du måste vara bak där, vet du. Bak med den mer. Där någonstans. Så. Vi ser att det går lättare här, så. Ja, vad händer i helgen nu då för dig? Oj, nej, det blir att ta det jävligt lugnt alltså. Du tar lugnt? Ja, för fan. Tjejen är lite krasslig nu. Alltså krasslig? Ja, hon är lite krasslig. Så att det blir att ta lugnt. Ja, vad är med henne då? Ja, jag vet inte.
Feber och skit. Feber och skit. Ja. Ja. Där ser man. Ja. Man ser så det kommer i riktigt där. Det gör det. Så. Det ser ju ganska rent ut. Det är bra som fanns sen. Eller? Ja. Så. Nu blir han glad den här killen. Jag var 100 på att han skurit. Jag kände så. Det var. Jo, men faktiskt. Med tanke på vad du berättade så. Så. Det finns så fan det. Får du vakta lite. Vi provkörar den, se om det kommer olja och grejer där. Bort med olämpliga grejer. Det är bra när det byter kedja och svärd att låta den gå en liten stund så den pumpar ut lite olja. Och så köra försiktigt som att det vrålkör med en gång för det är risk att man bränner det. Är du med, Alex? Ja. Det blir bra det. Det kommer massa olja där, va? Ja, kommer en del i alla fall. Och så är det. Det fan var gött. Det blir väldigt kort reparationer här. Eller? Ja, det gick jävligt fort. Det funkar ute på en fredagsfilm. Vi får göra något mer. Okej. Vi tar snabbt igen. Motorsåg Jonsered CS 2152W. Helt plötsligt blir den trög att dra. Antingen har den skurit eller så är fjädern på väg av till kopplingen. Så är det. Fjädrarna har ni i beskrivningen, artikelnummer. Vad gott det blir handtaget här, varmt och gött. Det värmer där, vet du. Ja, right. Ja, det var gott. Så vi avvaktar lite och ser om vi kan hitta på något mer. Okej, vi återkommer. I och med att den här gick så snabbt så fortsätter vi med ett projekt till. Men jag ska visa, glöm för guds inte nu del 2. Vet du vad det är, Alex? Motorsågen. Motorsågen del 2. Den kommer på lördag klockan 8 tror jag Rebecka släpper ut den på morgonen. Kaffe, lite ägg, goda smörgåsar. Sätt dig lugnt tillbaka och se vad som har hänt med del 2 motorsågen, farfarssågen. Jag kan ju visa lite. Ska vi visa dem lite grann? Nej. Ja, lite grann. Kom. Här. Här är lite grejer. Okej. Ja, det är bra. Fast det här är del 3. Ja, det är så. Vi kan visa lite grann vad som helst. Nej. Kom med. Kom, titta här.
Så, mer visar inte så. Så, det är bra. Det är bra. Jo. Vi hade en följare som ringde från Östersund, tror jag det var nu. Nu kommer Rebecka strypa mig för jag säger ju jämt fel. Östersund, vi säger att det var från Östersund. Det var långt åt helsike, 100 mil upp i landet där det är kallt och jävligt nu då, va? Han köpte en Husqvarna 550 Epos. En trådlös maskin som kostar runt en 80-100 000 någonstans. För drygt 2 år sedan. Lite mer än 2 år sedan. Och då garanti, 2 års garanti. Lämnar in den på ett ställe. No name. Husqvarna verkstad. Och de dömer ut maskinen. Och vill att han köper en ny maskin för 80-100 000. Och då blir han sur och gick därifrån. Vilket jag kan förstå. För att en maskin för 100 000 eller 80 000, vad fan det kostar. Klart man måste försöka laga den, eller vad säger du? Ja, det är klart. Det funkar ju inte. Så den tror vi har fått nu. Så vi ska öppna den här lådan. Julafton heter det. Ja, jo. Så kan man se på det. Vad sa du? Så kan man se på det. Ja. Det var en jävla bra låda det. Skellefteå. Österprecis. Det var en jävla stor låda för en rock då. Ja. Väl omhändertagen. Ja? Väl omhändertagen. Ja. Vi får se det här. Vad det är för papper och grejer här med va? Ja, men på lite avstånd. Det blir spännande. Det är lite som julafton. Jo. Ligger kanske papper i den. Då behöver vi få spara alla de här facksidorna och det där. Nu får vi lägga undan i hans mapp där då, va? Jävla check låda och jävla vad grejer det var i. Fick vi bara delar eller? Ja, men mycket papper. Ja. Där står någonting. Ops, innehåller... Ja, men det här gillar jag när det är väl dokumenterat. List och ett kretskort. Tydligen. Lägger undan det. Här är en annan lapp. Då ska vi se här. Beskrivning startar ej. Provade starta klipparen. Går ej. Ladda klipparen. Och startade klipparen. Men den laddar bara batterierna. Tar ej laddning. Ett fel då, va? Delade klipparen. Och det är vatten i kabeln till laddaren. Som har varit lös. Och då har det kommit in vatten och gräs. Ska man följa Husqvarnas aviseringar, vad de har sagt då, den här butiken, så ska den ej repareras. Okej. Hur fan kan man säga så? Ja. Vill man tjäna 80-90 000 till så säger man väl så. Mm. Antar jag. Så gör man inte. Jag gör sådana grejer. Jag gillar sådana grejer. Man hjälper kunderna så gott det går. Det här är ju en ganska stor maskin, det är ingen liten maskin. Jag sa ju redan ta upp till 16-20 000 kvadrat någonstans där. Här är ytterligare grejer då. Tomma kartonger. Vi slänger i det här. Så jag vill ladda. Jag menar, en maskin för nästan 100 000 eller 80 000 eller vad det nu kostar. 2 år gammal. Det tror fan att man reparerar den. Man slänger inte den maskinen. Oavsett om kretskortet i kastet. Det kostar ju 100 000 den maskinen. Ja, jag menar det. Det är ju helt vansinnigt, eller? Nej, det är helt galet faktiskt om jag ska vara riktigt ärlig. Förstört min dag, de här jävlarna nu, va? De har ingen bänk leder där. Men du får göra... Vad har du kvar här borta nu? Jag har kvar den där roboten. Ja, precis. Så det är bara att jag ska göra rent toppen där och lite så är den good to go. Var det på den, va? Nej.
Så den ska vara klar idag? Ja, nu är den klar idag. Och det här är inte... Det är också på den förut. Den är klar. Den är klar. Den är klar. Då får vi lägga ner och så får vi lägga upp denna maskinen här uppe sen. Så får vi fortsätta. Det här blir flera delar i den här videon som vi får klippa ihop. Den är klar. Och vi nu löser det. Så ser den ut. Hur ser den ut under då? Den ser väldigt fräsch ut. Ja. Vilken bjässe du. Ja, vad helvete. Välpackad. Herregud så fint packat. Det är platta och vi fick med oss allting här. Om det inte tar laddning, vad är det bästa det kan vara? Trafo? Ja, kan det vara. Laddkortet? Ja, det kan det vara. Men jag menar, det kostar ju för fan nästan 100 000 maskiner. Då får man byta ut det då. Eller? Ja. Det är ju en trådlös modell. Den har ju ingen kabel, den här modellen då. Ja. Vi avrundar och så kommer nästa klipp sen på detta. Jag vet inte, va? Så den tänkte jag vi ska göra. Nu kommer den här filmen kanske bli en timme då. Va? Men vi kör på så får vi se. Och i och med att jag har inte jobbat så mycket med de här huskvarnorna. Därför så måste vi ringa en vän. Dra en livlina då, va? Eller? Ja. Så vi ringer hit Kjell. Robotkjell. Det blir bra. En polare till oss som vi har jobbat upp med många år då, va? Som är duktig på de här maskinerna. Så den står här i alla fall. Här är den. Där. Står maskinen. Och en rejäl maskin. Säkert jättebra maskin. Det är inget snack om det. För 80 000 så borde man ju få jävligt bra. Jag tror den tar upp mot 16-20 000 kvadrat eller någonting den här maskinen. Men den ska vi se till och fixa till. Och det är ju en riktig utmaning. Kan inte de laga den uppe i Östersund så ska vi ta med fan laga den här nere. Och den ska inte dömas ut den här maskinen. Det är helt vansinnigt. Aldrig varit med om maken. Så Alex, vi röjer rent på detta bordet. Ja. Och så återkommer vi om en liten stund när du har lagt upp delarna. Så ringer jag sen, okej? Ja. Toppen. Ja, nu har ju gubben i lådan druckit upp lite. Och han står där. Ja. Jag ska se, nu kommer det kunder där också. Men kom på. Ja, får du visa vad det är för maskin. Ja. Jag ska förklara snabbt och lätt här nu. Nu kommer det kunder så vi får återta om en liten stund. Den här maskinen kommer från Östersund. Det är en följare som har lämnat in den. All data står i här. Det är en Epos 550. Kostar 80 000 ungefär. Den är lite drygt ett år. Och vänta lite där. Nu fick jag en glad kund, sin robot. Nu ska hon hem och klippa. Jo, Östersund sa det där. Ja, en följare som har skickat ner den. Den är lite drygt 2 år. Så den gick ut på garantin då, va? Vi hade inte gjort så. Honda hade inte heller gjort så. Honda hade gått 2 år och 2 månader så hade Honda sagt kör. De är så pass bra på detta då, va? Husformen kanske inte är det. Jag har ingen aning. Men så är det i alla fall. Jag kollade upp lite grejer på denna. Här står det lite grejer. Vi får tiga lite vem som var den inlämnade och så. Vi hänger inte ut någon då. Ja. Men de har dömt ut maskinen, vilket han blir väldigt förvånad över. Maskin för 80-90 000, 100 000 vad kostar då, va? Det tar 16 000 kvadrat och så dömer de ut den. Men jag kollade lite här. Om du tittar här så står det batteri 3595. Nej, men jag tänkte på jag tänkte hur långt har den gått. Ja, batteriet har ju gått 3595 timmar. Lyssna nu. Maskinen har gått 3595 timmar. All right. Ja. Och problemet han har med den, det är att den går ut och så går den inte tillbaka. Den dör på gräsmattan. Ja, okej. Något åt det hållet. Och om jag säger till dig nu, du som kan det här då, va? Maskinen har gått 3595 timmar.
När ska du byta batteri på den? Det hade varit min första fråga. Efter 3500 timmar Så byter du batterierna? så rekommenderar jag väldigt starkt att byta batterier. Oj, okej. Ja. Jag får se på den lappen. Så därför har jag förberett det här då. Va? Kolla. Whips! Ja, Han är som kille. jag har förberett det. Snyggt. Ja. Och tätningslistor och grejer med. För Ja, det måste här. man... Jag har en tätningslist. Så. Men nu lämnar Det är vi. stopp. Jag måste fortsätta. Det här har kunden skickat med själv. Ett laddkort. Det är väl lika bra att byta det när vi ändå har det. Ja, om det behövs. Behöver han inte det som är väl? Nej. Absolut, det kan vi byta. Det tar... Ja. Men gör så bra som möjligt för tittarna så de ser hur man river ner den. Förklara vad som är viktigt med koppor och så att den drar in för fukt och grejer och såna här grejer. För det är ju för deras skull vi gör det. Och framförallt för den här kunden. Det gör vi. Liksom, han har ju fått ett jättedyrt pris att laga den här förmodligen då, va? Och det ska vi undvika. Har ni kopplat upp den? Mappen och så? Nej, du får ladda ner den appen. PIN-koden står här. På lappen där. Yes. Så lämnar vi er lite här nu. Är det okej? Yes. Så, vad är det nu då? Vill ni ha, ska jag hålla er i handen eller? Nej, gå härifrån nu. Det är så att det inte händer någon olycka. Spilla olja över Okej. allting. Nej, men vi kör på. Ja. Batteriet. Vi börjar där helt enkelt. Och kollar där. Och ni följare som undrar varför inte jag håller på med denna, va? Det är för att jag är ju mest för Honda då. Och det här är en helt annan typ av Husqvarna än vad jag någonsin har sett. Så att vi behövde ringa en lite mer erfaren Nisse då. Så att ni inte tänker, vad fan Alex, vad fan gör inte du detta? Yes. Gött. Ja. Det sitter kontakter här. Det är lite laddkontakter och lite... Tror det är även till lampor på den. Ska sitta fast. Noga att det är tätt. Nu tar vi bort dem. Vilket redan var. Men när jag ändå har den här så kan vi väl lika gärna påpeka den. Om den är trasig, byter 100-lapp. För är den inte hel och det kommer in fukt där. Det är en datakontakt där. Som vi auktoriserade verkstäder kopplar upp oss så får vi köra en diagnos på hela maskinen där. Kommer det in fukt där så kan maskinen krångla. Se till att alltid ha hel. Kan vara lite burkig att få på ibland. Nu får den vara så. Nu tar vi sedan. Och hur får av den här nu? Är det någon... Nu gör vi så. Nu har vi valt. Oj. Oj. Titta vad lätt Det var för jävla enkelt. Gör vi så. Så tar vi loss de kontakterna. Jag måste säga, Så. det här var ju smart va? Borstarna till Julia. Ja, det var ju väldigt smart. Bra Husqvarna, bra. Jättebra. Det här skulle ju alla haft det. Någon form av borste, ja. Du, Niklas Lyckedal. Stil motorsåg får ej igång. Kostnadsförslag. Vad är den sågen? Den här måste ha kommit igår. Nej, kostnaden för det vet jag ingenting om. Ja, okej. Det är ingenting jag har skrivit. Nej, jag hade inte kunnat läsa det. Det här var ju mindre roligt att se. Inte kunnat läsa det sen. Ja. Det sitter med skruvar runt så här. Runt hela maskinen. Mhm. Jag ser 1, 2, 3, 4 skruvar de har skruvat ihop där med. Var är resten? Ja, det var ju mindre bra. Det får vi ju lösa till kunden alltså.
Nu tänker jag vara så fräck så jag bara skruvar upp här för att se hur den ser ut inuti. Det går ju väldigt fort denna gången. Ja, jo men... Är det de skruvarna du behöver? Sådana? Sådana skruvar är det jag Sådana. behöver. Jag ser om jag har det. Jag var det sjukaste alltså. Hur många behöver du? En drös. Ett gäng. Ja, sådana hemma annars i värsta fall. Det är lite... Det är perfekt. Det är perfekt. Lägg dem i en bunker. Så. Kan få en bunker med dig. Jag tar bort den här. Ja. Har en bunker där. Plus några extra. Det blir nog bra. Sen brukar det vara en försegling. En garantilapp sittande där. Den är borta. Spännande, spännande. Oj, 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 oj. Var lite försiktiga om ni gör detta själva. Så. Lägger vi den åt sidan så länge. Väldigt annorlunda ut med än de jag håller på med. Allvarligt talat. Jag är inte imponerad utav de som har skruvat på den här. Allting är löst eller? Allting är löst. Ta bort batterikablarna. Ja. Oj, det var snabbt och enkelt byte. Men det är Ja. klart, när man allting fattas så... Det här ska vara fastskruvat. Med 1, 2, 3, 4 skruv. Det ska vara en bygel över här. Vad är... Var det detta som ni fick med? Ja. Ja. Batterier har vi nya. Jag vill veta vilka som är A och B. Det är B-batteriet. Och det är A-batteriet. Om jag läste rätt på den här lappen som kommer från Husqvarna så står det att ladda bara A-batteriet. B-batteriet har inte någon laddning. Och det är ju för att de är så gamla eller har gått så länge. 3595 timmar. Rekommenderat att byta efter 3500 timmar. De lägger vi där. Fram med nya. Ja, det är som julafton. Tänker på Dynamit-Harry och... Ja, just det. Ja, just det. Han är lite komiskt. Ja, den scenen är ju mäktig ändå. Innan jag byter den så skulle jag faktiskt vilja titta lite närmare på kretskortet. Det är någonting säger mig, eftersom de här inte har suttit fast, de här kontakterna som går till, som kommer ut här. Eftersom genomföringen inte har suttit fast där så misstänker jag att det kan ha kommit in fukt. Det kommer in fukt här och hamnar på kretskorten. Inte bra. Så jag skulle vilja se om det finns lite ärg eller oxiderat eller någonting på kretskorten. Så jag börjar med att göra så här. Det var ju någonting som satt kvar.
förresten, jag måste ju tacka för att jag har en så här fin tröja på mig idag. Ja, men det tycker jag. Ja, den är mäktig alltså. Passar det utmärkt. Välkommen i gänget här, vet du. Woo! Fan. Där på omverkstan. Kjell & Company kan man heta. 2 då. Finns det rätt? Kjell & Company. Ja då. Ja, det är också en jävla firma här. Varför? Så. Nu tar jag bort hela fästet för batteriet. Lägger vi det där försiktigt och fint. Sen. Och det har varit fukt i den här maskinen. Hur ser jag då det? Jo, om du zoomar in där. Så ser du hur det har oxiderat och så där. Yes. Det är inte bra. Men det går att åtgärda genom att tvätta med rödsprit, en fin liten pensel, 226 elektrolykspray. Men man får vara väldigt... Det är ingenting jag rekommenderar som privatperson att göra. Men det går att rädda. Så det får vi försöka göra. Jag får helt enkelt gå över det. Så det var inte bara till att byta batteri. Men en sån jäkla tur att vi kollar. Då har vi ett kretskort här. Jag skulle bli lite förvånad om det inte är fuktskadat det med. Jag tänker på att det sitter ännu närmare där. Och har det kommit in och runnit in vatten ända dit bak, så borde det ju vara här med. Så vi ska ta av detta med. Av med kablarna. T20. Ta av fästet. Och så tittar vi om vi ser något. Jag ser inget direkt. Där uppe möjligtvis lite grann. Vi vänder på det. Ja. Avbryta. Ja, nej. Vi sätter tillbaka detta kortet. Det var inte så farligt. Helt otroligt. Ja, men faktiskt lite så. Du, jag kom på att tänka på en sak. Den hoppar ju tydligen från laddning från 100 till 50 så här hela tiden. Pendlande laddningen. Mycket bra så sa det. Ja, så, för i kortet rätt då så blir det ju... för moderkortet där. Ja. Det måste jag göra någonting. Ja. För det är... Om du kollar det. Ja, där ser jag lite i botten där. Där ja. Mm. Så det måste jag ta jag vet, jag tror inte det har hänt någonting där. Man ser faktiskt det på den sidan där med. Så oavsett så ser vi ju att det har varit fukt i maskinen. Så det ska vi åtgärda. Men nu sätter jag tillbaka detta kortet. Så. Och för de som tycker att det ser bökigt ut. Kablarna kan oftast bara sitta på ett sätt. Så det är inte så bökigt. Det man får tänka på det är som man inte är statisk. Så egentligen ska jag ha ett armband på mig här nu och, så jag blir riktigt jordad när jag håller på med detta. Nu kollade jag så ut jag var statisk innan jag började. Men
Som sagt, jag rekommenderar inte en privatperson att göra detta. Och de här fästena, det är en skruv och så är det en liten skåra där. Ja. Där ska kretskortet sitta i den skåran där. All right, Då just det. Sitter det riktigt fast. De har tänkt på allt. Ja, men lite så. Fan. Och det är la jädra tur det. Ja, men jag tänker på den prislappen för sig då. Också. Så. Felaktigt. Bra. Där har vi ett kort, ett frontkort. Vi kollar det med en gång medan vi ändå håller på. Nu, jag ser att du har något tvättmedel där. Ja, just det. Ja, det är någonting nytt vi faktiskt provar. Är det bra eller? Det är väldigt bra. Som jag har märkt. Men vi ska göra mer tester och lite sådär. Men det ser väldigt lovande ut. Så jag fram emot att höra recension på det. Absolut, absolut. Jag ser ju ingen fukt eller någonting på detta kortet. Heller. Vilket också är lite konstigt. Ja. Vi sätter tillbaka den. Då har vi två problem. Det är batteriet. Eller båda batterierna byter vi. Även kablagen till batterierna byter vi. Det är 100 kronor på ett kablage kanske. Ja, det var inte mycket att snacka om. Nej, man får inte vara dumst. Det är en maskin för vad är det, 80-90 000 kronor. Ja. Och nej, då byter man det. Och en sak till. Ja. Här sitter det en tätningslist runt hela maskinen. Oj, inte nu längre. Inte hur längre. Hur fan, oj. Det var inte rädd om. Byt alltid för att vara på den säkra sidan att maskinen är tät. Det är en sån onödig jävla kostnad. 50 spänn för en tätningslist säger vi. Jag vet inte exakt vad det kostar. Bara byt den om ni skruvar isär maskinen. Alltid. Gör det. Som sagt var, nu har jag lite att göra. Och som ni ser här nu, jag är inte det minsta rädd. Jag tar loss alla kablar. Felande länken kan vara därför den inte laddar. Här har det varit fukt. Det ser till och med ut som av en riktig jävla otur så har lödningen släppt där med. Här ser man fortfarande lite grann om du ser uppe i hörnet där. Jag vet inte om du ser det, ser bra där. Jo då, man ser ganska tydligt. Nu har jag en stund att tvätta. Nu kommer jag att tvätta med rörsprit, en fin mjuk pensel, försiktigt så här. Sen kommer jag även ta en sån spray där. Jag kommer använda 226. Det är lite fuktdrivande och så. På det. Men jag ska börja med att tvätta det här så jag återkommer. Rörsprit.
pensel, moderkort. Ska jag ha locket? Nej, inte dricka. Ajabaja. Jag häller upp lite. Oj, jävlar mig. Med precision kallas det. Tur heter det med andra ord, men man kan väl säga vad man vill. Sen tar vi moderkortet. Nu börjar jag på baksidan. Bara för att visa hur jag gör. Sen kommer jag få sitta och hålla på här en bra stund, men... Man bara visa grunden först liksom. För att få det rent. Det ser faktiskt ut som det jag har släppt lite där. Så gör jag. För att visa på en liten. Jag kommer ta över hela kretskortet sen. För att få bort precis allt. Här är det ju lite mer vanskligt. Jag ser ju där. Sen kan det ju vara så, har man riktigt jädra otur. Nu när vi vet att det har varit fukt i maskinen, eller kommit in fukt i maskinen. Så kan det faktiskt vara så att det har gått upp i kablarna också. Så jag kommer att få gå igenom och titta på i stort sett varenda kabel som går in i moderkortet. Så det är inte bara. Nej, jag märker det alltså. Jag tänker inte ge mig förrän den här maskinen fungerar. Skulle nästan haft det på glasögon på. Men titta där, helt plötsligt så ser jag ju där. Hur det har ärgat det med. Ser du det? Jajamän. Ja. Det satt det lite. Men det går bort så jävla fint med den här. Ja, men nu är det ju, nu använder jag ju sprit för att tvätta det. Sen kommer jag få använda den 226. Och jag kommer få gå igenom moderkortet. Jag tror inte det är så kul för er att titta på. Men nu ser ni på att det är ungefär hur jag gör. Och jag kommer att gå igenom hela. Ja, det är en timme. Så om du står här och sjunger och dansar för mig nu, Alex, så jag får lite underhållning. Ja, nej men precis. Nej, men då avbryter vi där så länge då. Du kan avbryta. Ja, jävlar med alltså. Hur var det för dig? Nu har du stått här en stund. Vad fan! Jo, nej, men det går bra. Det gör det? Ja. Jag har hittat lite ärg på ett par ställen till där, men alltså det är bara att hålla på så här. Jag lovar dig att jag kan hålla på här i flera timmar och så rätt som det är så ser ja, men där har vi ju med. Ja, det är helt galet. Men ju noggrannare man är, desto bättre blir det. Ja, men så är det. Så, ja, nej, men då ska vi inte störa dig någon mer. Det är bara att kämpa på. det är lugnt, du kan störa mig mycket, bara du inte springer i vägen. Det är bra. Kan du akta dig lite? Jag ska... Men du, jag kommer att tänka på en grej. Ja, vadå? Varför slänger du bara inte ner den i ultratvätten och sen drar vi 5 korkar i den här fin början? Vad fan? Oj, vad fan? Jo, det är klart. Man kan ju slänga ner den i ultratvätten. Absolut, Alex. Men... Vad fan? Herregud. Slänga ner elektronikkortet i ultratvätten. Ja, varför inte liksom? Släng ner handen. Ja, Nej, men jag tänkte gå lite fortare. ja, visst. Ja. Gå härifrån. Ja, okej. Ja, nej, men... Ja. Det var värt ett försök i alla fall. Så ska vi ha lite tvåårseffekt där med.
Ja, nej, jag låter det jobba för så ska jag se vad Nicke håller på med. Gör det! Kolla vad han gör. Ytterligare en motorsåg. Hur går det där borta? Jo, men det går bra. Men det är noggrant där borta, vet du. Säger bara ultrapetter. Ja, jag hörde inte det. Ja, kanske inte en av mina ljusaste idéer, men... Fan kan de göra en sån kort kabel? Det blir man lite förbannad på, va? Nu ska du inte komma här och vara närgången, eller? Ja, men jag är ganska mysig av mig idag, känner jag. Det är fredag och... Ja, du vet. Myspys. Det är robotar och det är motorsågar och fan, det är mycket nu på en gång. Ja, det är en trasig maskin här som inte startar. Men då såg det att de har ryckt sönder den. Och det är inte så jävla konstigt för den är lite B där. Jag försöker få i den. Jag funderar på att ta en annan hatt där. Jag vill inte den hatten där. Hur går det för er? Ja, det går bra. Men jag hörde du hade någon trasig grej som var sönder, eller? Ja. Då tänkte jag att jag slänga ner motorsågen och se om den funkar. Ja, men gör det. Det är bra. Släng det lite elektronik med. Ja. Dagens bästa. Här försöker man spara lite tid åt er och sen så... Så. Vad fan det går. Jag tror vi får bryta snart där. Jag vet inte hur långt ni har kommit, men vi har liksom ingen tid kvar, va? Jag tänkte vi skulle svara på lite frågor där också. Lite tittare och så. All right. Mm. Jag gillar inte det här alls överhuvudtaget. Kan inte du pausa det? Ja, hur går det för han? Ja du, det är en bra fråga. Han vill hålla på, eller? Ja, han är noggrann i alla fall, så att, han kör på alltså. Här? Han är noggrann i alla fall. Ja. Han kör på. Kolla, vilket jävla svärd alltså. Varför sätter man på så långt svärd? Jag fattar inte det. Ja, men det är stora träd kanske. Ja, men... Ja. Knallar du bort med honom och så fortsätter jag lite här så kommer jag bort och bryter in snart här. Ja. Här är lite lugnare tänkte jag. Åh jävlar, nu är det tryckluft helt plötsligt. Ja, lite försiktigt här. Ja. Jag har liksom tvättat hela kortet nu med rökfri. Efter det så sprayar jag med den här. I stort sett över hela kortet. I stort sett. All right. Så nu ska jag bara blåsa det lite torrt. Sen ska det få ligga och torka x antal timmar. Och så går vi på det igen och kollar. Det är likadant. Jag kanske var lite för snabb. Alla de här kontakterna som går in i moderkortet tog jag faktiskt lite 226. All right. Ungefär som 6. Nej. Så gjorde jag så här. Sen får jag ta tryckluften och blåsa igenom.
Jag vet att på någon robot så har de... jag tror det är Stil och Viking. De använder fett på sina kontakter. Bra eller dåligt? Vet inte, men det är klart fukt kommer ut genom fettet. Så det är säkert jättebra. Husqvarna gör det inte. Inte Honda heller. Om de inte börjar i år. Men nu vet jag att alla kablarna kommer vara rena. Kretskortet kommer vara helt rent. Ja, vad mer ska man säga? Det är bara att hålla. Nya batterier kommer det på. Nya kablar till batterierna. Du Kjell, vi måste bryta. Den här filmen blir för lång. Ja. Men vi ska ändå så torka elektronikkortet det, va? Ja. Så vi fortsätter i... Nästa gång vi kommer tillbaka så sätter vi upp den. Del 2 kommer nästa video förmodligen då. Du får säga hej då till tittarna. Så Alex, du följer med mig. Vi gör så att vi bryter det här och så kommer det en del 2 och då skruvar vi ihop maskinen med rena fina kort. Ha det bra! Jag tänkte vi svarar lite på frågor som har kommit under de här timmarna här. Hej Jakob! Här kom Husqvarna-leveransen. Okej. Strålande. Tackar. Bra. Bra. Var det till min kompis farfar eller? Ja. Ja. Ring honom från din mobil. Så upp med honom så chat bla bla bla. Och min telefon som det på. Ja, men jag ska prata med honom titta till bara gå. Så ring han och han reservdelen från dig. Första numret är det. Ja. Andra numret är likadant. Okej. Jo. Det blir säkert bra. Då kör vi en del 2 på roboten där så ser vi om vi kan få ihop den till honom där i Östersund. Du, nu kör vi sista här innan vi lägger på. 2 minuter sedan. Hej, vilken fin gräsklippare. Han heter Parblom. Parblom, jag vet inte hur man uttalar det. Parblom 2717. Hej, vilken fin gräsklippare Viking. Jo, en liten fråga om den tatuering liknar ett barn. Var mycket fin. Sen undrar jag om en sån där tröja med gräsklipparmannen på. Och... finns att köpa olika storlekar färger. Tack för denna film. Men vi kommer komma ut med det. Men vi kommer ge bort lite tröjor också. Men när säsongen drar igång här nu så ska vi försöka hitta några fräcka kläder då, va? Men det kommer. Tatueringen liknar ett barn. Ja, det är faktiskt Amanda. Jag vet inte hur gammal hon var. Men jag ska fylla i den lite och så. Men det är sådär. Då hade jag tatuerat i Göteborg en tjej som var helt otroligt. Hon satt med kortet så handmålade så bara. Och det är så jävla bra, va? Otroligt. Hon hade 1 års vänstertid. Oj. Nästa fråga. Fredda 2026. Okej. Kan inte du bara vänta och blåsa ut lite bara? Skitbra. Fredda 2026 till Alex står det här. Ja. För 30 minuter sedan. Jo, varför han sa tack till pinnbultarna som håller svärdet. Stål som sitter i aluminium kan bli en mardröm att få loss. Ja, det kan det bli. Jäkligt bra. Bla bla bla, hit och dit. Ja, okej. Fan, ser ut som 10 mm. Inte konstigt att sågen blir tung. Och det håller jag med om. Pinnbultarna var otroligt. Det var M10. Riktigt tunga grejer. Det har du rätt i. Här är en annan som skriver: köp in en småldelstvätt. Jag vet inte. Prisley 92. Han säger att vi ska köpa in en småldelstvätt. Eller vad är det för något? Vi har ju flera sådana. Vi har redan flera sådana. Eller om man vill att vi ska kanske... Ja, helvetet. Motsågen från Hälsiket. Ja, just det. Vi har försökt att tvätta det i alla möjliga medel. Det gick inte bort. Vi har till och med tagit hetvattentvätter med rotor. 100 grader. Det fick inte bort någonting överhuvudtaget. Det var det värsta vi har varit med om. Så är det. Då tar vi nästa fråga.
Christian Karlsson 5890. Tjena Christian. Ni är så grymma. Vart kan man hitta en sån varvmätare? Ja. Var hittar man dem? Det vet jag faktiskt inte, men man hittar säkert dem på nätet. Vi har ju köpt från Husqvarna, de är ju säkert extremt dyra, men det är ju bara varv, alltså de finns ju säkert på nätet för under 100-lappen kan jag tänka mig, eller någonting sånt där. Så gå ut och titta där på nätet, annars ska vi se om inte vi kan få hem lite sådana grejer som är okej. Så vi kan antingen sälja jättebilligt eller skänka bort eller någonting sånt där då, va. Ska vi se här. Sen har vi Theo, The Old Biker igen här. Tack för en trevlig film. Mysig stämning ni har i verkstaden. Roligt när kunder kommer in. Och det händer lite. Med vänliga hälsningar Mats Old Biker. Tack Mats. Ja. Hoppas lampan funkar ännu. Ja, just det. Ja. Här är en till. Per Andersson D2P. För 15 timmar sedan. Vad tror ni ett rökutsug? Vore inte det bra att skaffa? Tack för omtanken. Vi har redan köpt ett jättebra ventilation. Men vi har tyvärr inte fått upp det än. Utan det har varit så mycket med maskiner. Vi tänkte vi skulle få upp det så fort som möjligt. Men vi ska snart få upp det. Och det kommer sitta ett aggregat antingen på vinden eller någonting. Sen kommer det vara spiror överallt, alla bänkar och allting. Så det är på gång. Tack för omtanken. Så Fredrik 3968. Vad använder ni för olja? 1030 eller SOE30 rak olja? Vi använder båda två. Vi använder 2-3 olika sorter. Ofta i Honda och de här maskinerna använder vi vanlig bilolja kan man säga. Vanlig 1030 olja då. Och i de här vanliga handgräsklipparna och det använder vi rak 30 olja där. Funkar bra. Den här var intressant. Mikael Karlsson M6R. Kan man använda rapsolja som sågkedjeolja till motorsåg? Ja, det skrattar du Alex. Det lät ju lite... Jag har hört detta innan. Vi är inga sågexperter. Alltså vi häller inte på rapsolja i motorsågarna. Men jag vet att det funkar som en nödlösning. Inget annat. Rapsolja vet jag har sämre vidbehäftningsförmåga. Har jag tagit reda på. Pausa där. Ja. Så jag tror att det är en nödlösning. Jag vet inte om det är en skräll som har gått ut också och alla pratar om det. Och det har blivit lite viralt det här med rapsolja hit och dit. Men jag hade ju inte hällt på det. Jag hade ju hällt på sågkedjeolja. Vanlig mineralolja. Alltså hade jag gjort. Och ni som sågar mycket och så, ni vet vad ni ska ha för olja. Ni som sågar varje dag. Alltså, då kan man ju köra de här ekologiska och för naturen och så då. Va? Men det är inget vi rekommenderar att slänga i maskiner som står väldigt länge för det kläggar ju igen så in i bomben. Då, va? Men det tror jag ni har mer koll på faktiskt. Tror jag. Då ska vi se här. Om vi hade någon mer här innan vi slänger på här. Här har vi Christian XH6WW. Kanske skulle du vara lite mer informativ vad det gäller märke, tillverkare och vad det är för motor. Självklart. Jag glömmer bara av det, men självklart kan man vara det. Om folk tycker det är intressant då, så kan man ju lämna vad det är för motor och vad det är för typ årsmodell, hur gammal den är och lite av detta. Jag ska försöka Christian och vara lite mer informativ. Jag känner bara lite press med alla jobb och filmning och allting samtidigt, så det blir som det blir ibland. Men jag ska försöka. Bra tanke, tackar vi för det. Då ska vi se här. Om vi har någon mer här då. Här är en till som Christian Dahlbäck 4192. Kanonbra filmer, jobbar på kyrkan och servar deras maskiner. Men man vill ju lära sig lite mer om era filmer
Ja, era filmer är bra, men skulle ni kunna skaffa er typ en svetshusug eller något liknande så ni slipper att dra in så mycket avgaser. Tack för omtanken, det är på gång. Kyrkan måste ju vara rätt bra att jobba på tycker jag. Måste vara tyst sina maskiner och de har säkert utgåna av de här och serva sina egna maskiner och så. Det är jättekul. Så. Här är en till. Jag vet inte om den om 19 timmar sedan. Jag vet inte om jag nämnde den igår, men vi tar den igen i så fall. DJ Music Live. Underline official. Han skriver så här: nu vill jag inte vara kritisk mot era videos, är helt underbara och kollar på, om inget annat får man sig ett skratt nästan varje video som ni gör. Men införskaffa er en GoPro. Vad är det för något? En kamera, va? Ja, det är... Ja. Actionkamera. Ja, just det. Införskaffa en GoPro istället så slipper ni använda telefonen när ni filmar. Sen fyller ni inte era mobiler heller med massa video. Bara ett tips. Tack för mig med vänliga hälsningar. DJ Music Live. Aka Danne, puss och kram. Kräm skriver han, puss och kräm, det är samma. Men jättebra, vi ska kolla upp det med kamera inom ett par veckor så kommer vi ha en annan kamera. Jag tänkte på GoProen, det är väl en ganska liten bild på den, ni vet det? Ser man verkligen allt lika tydligt som Alltså, jag vet ju faktiskt inte, jag har ju aldrig haft en sån. Alltså, som sagt, Men vi tar gärna lite synpunkter. Ja, men precis. Med olika kameror. Och se vad som funkar. Och Alex att hålla i då. Mobiltelefon är ju jobbigt. Ja, men det blir lite knas. Det är väldigt bra bild i det och så vi får se hur vi gör. Ja, men sen är det lätt att liksom komma nära när jag behöver vara nära och längre bort när jag behöver vara det. Och det blir... Så det är mycket fördelar också med mobil just. Men sen är det här med minnet då, men det är inte någon större orolighet eftersom att man tömmer ju efter varje va och sådär. Ja. Så, men tackar för omtanken där med. Här är en som skriver Peter Rodin 8779. Tack för en riktigt bra video. Kolla varje dag. En fundering runt 556. Är inte det väldigt kortverkande smörj? Det vill säga att den försvinner snabbt. Är det bättre med något annat? Jag vet inte faktiskt, men jag tror att VD40 känns ju som det är mer olja i den. Men vi provar lite andra medel nu också för vi börjar få in lite olika medel som vi testar. Vi har ju en olja som vi har fått in, vi ska ta och visa den en annan dag, som kryper. Man ser riktigt hur den kryper ner då va. En krypolja som varar länge då, som är kvar då va. Annars kan man ju alltid, om det är vajrar och sådana grejer så kan man ju alltid ta en vanlig oljekanna och så pumpa det då va, om man vill. Men visst, jag håller med dig. Det är tillfälligt. Det varar ju inte evighet med de här sprayerna va. Men jag tror att VD40 är nog snäppet bättre tror jag i alla fall. Det känns som det i alla fall när vi jobbar med det. Så, då har vi klart det. Jag tror vi avbryter där nu. Annars blir det här alldeles för tråkigt. Jakob, har du någonting att säga till tittarna? Vad jag tycker, så ska jag säga en sak. Vill du ha massage? Nej. Jag kan tipsa om att man ska använda Karamba. Det är också bästa spröjmedlet. Det är bättre. Ja. Jag vet inte ens vad Karamba är. Jag kan tipsa om det bästa spröjmedlet som finns är det, anser jag då. Jag ser så mycket amerikaner och skit så det är det bästa som finns. Ja, det ska vi följa upp. Vi har ju det här också. Ja. Men vi kan göra lite tester och sådär och så titta då efter vad som händer när det försvinner på bultar och vi kan göra lite sådana grejer. Det är väldigt intressant för oss också. Då kan man ju ta väck. Sen har jag faktiskt provskjutit idag in i gevär som en kund har beställt. Jag började här nere. Klättrade uppåt med inställningar. Gick dit. De 2 sista skotten satte jag där. Minskade vi tavlan. Första störde du mig Alex på. Och du bara pratade så ryckte jag till. De andra 2 blev gristryner. Och då stod vi ändå härifrån. Och sköt. Vi hade dragit för draperierna och satt en tavla mitt uppe på väggen jämte robotarna. Så det skjuter ju jävligt bra alltså. Det är ju allt. Så är det. Och geväret är ett Hartsan, tror jag det heter Hartsan eller någonting sånt där. Vi kan gå ut och kolla på fondprodukter. De har mycket luftvapen där.
Detta var ju PCP, alltså ett komprimerad luft. Antingen står du med en pump och pumpar svinjobbigt eller så tar du en gastub, dykartub och så är det upp i 200 bar då, direkt då, va? Så är det. Nej, men han står fortfarande bara nu. Del 2. De har jag. Nu håller fingrarna borta. Ja, nej, det är lugnt. Men ha nu en riktigt trevlig helg. Tack för alla jävla fina kommentarer. Vi har gått över 9000 prenumeranter igår kväll. Igår natt gjorde vi det, va? Ja. Vänta lite, vi ska se. Vi har... Nej, men kom nu här, Alex. Vi ska se här. Hur vi gör analytik. Vi har 9024 prenumeranter. Det är snart 10 000. Då måste vi hitta på någonting. 10 000 prenumeranter på så kort tid. Det är helt otroligt. Ja, det är jag har varit ute och tittat på kanaler som har en 12, 14, 20 000 prenumeranter som har hållit på i 6-7 år. Det är ju helt makalöst det här, är det inte det? Jo. Och det är inte vi, det är våra tittares förtjänst, är det inte det? Jo, men så är det ju. Ja. Så att... Sen... Jag har ett förslag vad vi kan hitta på. Ja. Personalfest eller en liten firmafest här i verkstaden. Ja, vi har det på gång. Vi har så mycket på gång här. På gång. Men det var väldigt bra av dig. Här ska du få här. Och du har rostfri M6-mutter för det. Ja, så är det bara... Jag har också mutter. Vi startar för något roligt. Vi startar med roliga maskiner och roligt. Det är alltid roligt. Vet du vad jag sa till lantmanna för några år sedan? Vi har ju en stor jävla äng på utsidan här. Och då ville jag ju starta ett... vad heter det? Ett... gräsklipparrally. Ett par gånger per år. Bjuder på korv och alla får komma med sin gräsklippare och trimma den och stora däck och lerigt och det bara skvätter vatten och gräs och gyttja och allting sånt där. Så får man tävla och komma i kval och lite sånt där och det hade varit jävligt kul. Ja, men det lät lite mycket mysigt. i USA. Jag har tittat mycket sånt på YouTube. Det är skitkul, vet du. Jaha, okej. Alltså lera överallt på loppet. Det skulle jag gärna vilja ha här. Ja, det lät jävligt kul. Jag har inte haft så mycket tid med det. Jag vet att lantmannen har släppt upp på det också, va? Niklas, han älskar ju sådana grejer, vet du. All right. Ja, och det ryker och grejer. Tänk, Jakob, din Scandi där Nej. i lera. Ska vi fan inte trimma någonstans? Om ni gör det, då blir jag ledsen. Jo, men du kan ändå köra med den runt banan. Jag kan göra. Ja. Jag vill inte trimma någonting. Nej, Vi ska inte trimma den. det är bra det. Det är lugnt. Ja, annars så. Annars så kommer motorn att skära snart. Ja, precis. Men nu säger vi hej då. Glöm inte att prenumerera och... På linkklockan. Ja, och tummen upp och lite sånt där. Och mejla något roligt. Hej. Eller, ja, och så. Så hörs vi. Trevlig helg. Hej. Gräsklipparmannen i Fjärås. Gräsklipparmannen i Fjärås. 35 år i verkstan. Vi vet vad som gäller. Gräsklippare lagas. Ja, det smäller och skäller. Motorsåg, trimmer, högt tryck på ram. Vi skruvar och fixar tills maskinen är glad. Gräsklipparmannen i Fjärås.